I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Gud, du har gett oss livet och vill forma oss. Jag vet att allt som sker i mitt liv är fyllt av din närvaro. Men jag är som ett förtorkat träd. Inget liv strömmar genom mig. Det som pågår omkring mig känns främmande och når inte in i mitt inre. Därför ber jag, sänd din ande i mitt hjärta, så att jag i själens djup tar in den frihet som är min. Gör mig på nytt mjuk i din hand och skapa något helt av mig innan döden kommer. Amen. Läsning från profeten Jesaja. Vid den tiden blev Hiskia allvarligt sjuk och profeten Jesaja, Amos son, kom till honom och sa: Så säger Herren, se om ditt hus, du ligger för döden, du kommer inte att överleva. Då vände Hiskia ansiktet mot väggen och bad: Herre, tänk på att jag troget och av hela mitt hjärta har hållit mig till dig. Jag har gjort det som är gott i dina ögon. Och han grät häftigt. Herrens ord kom till Jesaja. Gå och säg till Hiskia, så säger Herren, din fader Davids Gud. Jag har hört din bön och sett dina tårar. Jag lägger ytterligare 15 år till ditt liv. Och jag ska rädda dig och denna stad ur den assyriske kungens hand. Ja, jag ska värna denna stad. Bönen vi inledde idag är en bön av Gustav Wingren, teolog i Lund och en mycket hängiven kristen människa. Vi ska avsluta andakten med en bön av Augustinus. Båda de bönerna handlar lite grann om Hiskias position. När man känner att döden är nära, kanske blir rädd, kanske ber om mer liv som Hiskia gjorde. Men också den där döden som kan gripa efter oss mitt i livet, när det känns som allt är förstelnat och stumt. Och vi vet att bara Guds ande kan väcka oss till liv. Till den frihet vi är skapade till. Kanske kan dödens gräns göra oss mer öppna för andens verkan. Vi vet att vi är dödliga. Vi har en stund på denna jord där vi får leva och verka. Vi får be till Guds ande om frihet, mod att leva och glädje i våra liv. Ibland behöver vi som Hiskia vända ansiktet mot väggen och bara tala med Gud och be: hjälp mig lite till, ge mig lite mera liv. Och i texten fick ju Hiskia det. Låt oss be. Min själ är som en sömndrucken som vill göra ett krafttag för att stiga upp, men ändå blir liggande kvar. Grip tag i mig, Herre, skaka mig. Väck mig ur min dåsighet. Mina egna ansträngningar förslår inte. Jag sjunker strax tillbaka i dvalan igen. Jag längtar efter att bli fri, men min längtan gör mig inte fri. Utför ditt verk med mig. Väck mig på det sätt du vill, bara jag vaknar. Skynda dig innan jag somnar in i döden. Ställ mig på fötterna, Herre. Gör mig till en väckt människa. Amen. Med våra syskon över hela jorden i liv och död ber vi. Vår Fader, du som är i himlen. Låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver.
och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran, i evighet. Amen. Herren välsigne er och bevara er för allt ont och före er till det eviga livet. Amen.